2035 är det tänkt att tunnelbanan skulle rulla ut till Älvsjö i söderort. Totalt är det 6 stycken nya stationer som kommer att byggas och det historiskt kanske största logistiska problemet för tunnelbanan kommer troligen att vara löst. I den här videon tänkte vi skulle titta på var de här stationerna kommer att byggas och hur det kommer att påverka framtidens tunnelbanekarta. Det här är tredje delen av tunnelbanans utveckling. År 2017 togs beslut i landstinget om ytterligare förlängning av tunnelbanan härifrån Fridhemsplan på Kungsholmen ut mot Älvsjö i söderort. Den här förlängningen skulle börja byggas 2022 och stå klar 2035. Den nya sträckningen Fridhemsplan-Älvsjö skulle alltså börja med en helt ny tredje perrong vid Fridhemsplan som skulle byggas under den blåa linjens befintliga perrong. Spåret skulle sedan gå vidare till Liljeholmen, således hela vägen under Mälaren och Långholmen till en ny perrong under röda linjens befintliga perrong. Från Liljeholmen skulle sedan tåget gå vidare till Årstaberg. Sedan tvärbanan kom hit år 2000 och sedan även pendeltåget 2006 så har Årstaberg blivit lite av en knutpunkt i söderort. Tunnelbanan går sedan vidare till Årstafältet. Den norra uppgången blir rimligen där tvärbanan har sin station i Årstafältet idag. Men det byggs också mycket bostäder söder om motorvägen, 6 000 bostäder totalt. Så min gissning är att det även hamnar en sydlig uppgång, här ungefär där Martin Olsson ligger idag. Det rivs också mycket precis här i närheten. Nästa station blir här i Östberga, där det redan finns mycket bebyggelse. Givetvis oklart var exakt uppgången kommer bli, men rimligen kommer man ha en i centrum här bakom mig. Och kanske också en söderöver ner mot Liseberg. En annan fråga är också hur det blir med namnet på den här stationen eftersom det redan finns en station som heter Östberga på Roslagsbanan. Slutstation blir sedan här i Älvsjö. Älvsjö är lite av ett centrum för de många villaområdena som finns i närheten och även Stockholmsmässan ligger ju här. Framförallt har väl centrum senaste åren fått en stor ansiktslyftning och mycket nyproduktion av bostäder har också skett i området. Älvsjö är kanske den sista stora delen av Stockholms kommun som ännu inte haft någon tunnelbana. Hela den här sträckningen kommer att ske under mark och ska enligt planen bli en del av röd linje. Också med en ny sträckning från Skärholmen till Fridhemsplan på röd linjes befintliga spår. För tydlighets skull har jag valt att göra den här linjen turkos i den här videon. Men röd är alltså det senaste officiella budet än så länge. Om vi förenklar den här kartan något så kommer linjen alltså ha bytesmöjligheter med blå och grön linje vid Fridhemsplan, med röd linje och tvärbanan vid Liljeholmen, med pendeltåg och tvärbana i Årstaberg, med tvärbanan i Årstafältet och med pendeltåg i Älvsjö. Från Älvsjö kommer också byggas en ny gren av tvärbanan via Skärholmen ner till Flemingsberg, det som kallas för spårväg syd. När jag ser den här sträckningen så ser jag framförallt en mycket stor fördel. Och det är någonting jag tänkte nämna alldeles strax. Men jag tycker också att den här sträckningen har vissa brister. Framförallt förbinder den här linjen platser som redan har spårförbindelser. Det mest uppseendeväckande tycker jag är att tunnelbanan löper parallellt med tvärbanan i 3 stationer. Det i sig ger ju få systemeffekter. Jag visar ödmjukhet för att landstinget givetvis sitter på mycket mer information än vad jag har. Men låt mig ändå utmana lite grann. Jag skulle istället vilja se en sträckning från Fridhemsplan, först till Hornstull och röd linje, förslagsvis med en nordlig uppgång ner mot Heleneborgsgatan och Reimersholme. Sen vidare till Södersjukhuset med direktaccess till entrén. Sjuka och gamla skulle slippa gå backen upp från Ringvägen och du kan även ha en uppgång ner mot Rosenlundsgatan och pendeltåget. Nästa station skulle jag lägga i Årsta centrum med en uppgång även ner mot tvärbanan och Årstafältet och det nya bostadsområdet. Stationen i Östberga skulle jag bygga även med en nordlig uppgång i södra Årstafältet och sen slutligen ner till Älvsjö. Men vad tycker ni? Vilken lösning är bäst? Kommentera gärna den här videon så kan vi säkerligen ha en intressant diskussion. Det är säkerligen någonting jag inte tänkt på. Det finns också en genial fördel med den här sträckningen, nämligen att det öppnar upp en västlig förbindelse mellan norrort och söderort.
Och det i sig löser kanske den historiskt största logistiska problemet för tunnelbanan. Just på grund av att utan en västlig förbindelse är getingmidjan mellan Slussen och T-centralen den enda förbindelsen med tunnelbanan som finns mellan norrort och söderort. Men med tunneln från Fridhemsplan till Liljeholmen kopplas alla förorter väster om Fridhemsplan och Liljeholmen ihop i en färdväg som faktiskt kringgår midjan vid Slussen T-centralen. Exempelvis en sträcka som Aspudden-Solna centrum kommer att bli 5 stationer istället för tidigare 12 stationer, Breden-Sundbyberg blir 11 stationer istället för 18 och så vidare. Samtidigt som man också avlastar T-centralen, Slussen och stationerna inne i stan. Sträckningen Fridhemsplan-Älvsjö är den sista förlängningen som faktiskt är beslutad. Storstockholm växer med 30-40 000 invånare per år och tunnelbanan utgör ryggraden i Stockholms lokaltrafik med nästan 1 miljon resenärer dagligen. Så i nästa video tänkte jag spekulera och diskutera de idéer som finns kring hur tunnelbanan skulle kunna byggas ut i framtiden. Tack för att ni tittade. Som vanligt, jag hoppas att ni tyckte det var intressant. Gillar ni videon? Klicka gilla-knappen, dela på sociala medier, prenumerera på min kanal.